Inslaget från Motorsportveckan presenteras av Smoothien från McDonald's i Karlskoga. Karlskoga Energi och Miljö. På hållbar väg tillsammans. Karlskoga Bilteknik, din lokala Mekonomenverkstad. Elgiganten, ny logga, samma låga priser. SQS Kvalitets- och Miljöcertifiering AB. Kvalitet, miljö och arbetsmiljö. Jag har fått äran att skriva om hennes onsdagskväll och Karlskoga Motorsportvecka är precis invigd och det var ju faktiskt en riktig racinglegend som gjorde det. Ja, jag frågade min gamla vän och mentor Ejelj om han hade lust att passa på. Egentligen det enda jag hängde på var att han var tvungen att flyga hem från Kanada. Men det lyckades han med i tid och vi fick en, tycker jag, alldeles formidabel invigning av Motorsportveckan 2014. Och innan den här officiella invigningen gick av stapeln så har det även varit i konsthallen här har det varit lite mingel. Det är ju så att vi har en utställning som heter Motorsporten i Karlskoga genom tiderna på konsthallen. Och dagen till ära så har vi haft en extra visning för alla våra partners, vissa speciellt inbjudna av kommunen och så vidare. Då passar vi på att förvandla Tingshusparken till ett lite mer klassiskt garden party där vi har haft lite bubbel och snittar. Så att det blev den perfekta inramningen, inte minst med tanke på att det är så otroligt många som är ute och cruisar. Lite hjälpt av också att vi hade studenternas stora bal uppe på Nya Kupolen, vilket gjorde att många skjutsade studenter upp till det evenemanget också. Vilken levande stad Karlskoga är ikväll. Du, alltså vi har ju några gäster utifrån och när de ser det här då, tror du inte det är sant? Är det så här varje onsdag kväll? Jajamän, så det är klart. Men nu ska vi prata torsdag och då är, då kan man säga på huvudsak på programmet är ju Karlskogafesten. Ja, imorgon så är det egentligen den minst motorsportmässiga dagen i hela motorsportveckan, för då har vi Karlskogafesten och det är alltså Karlskoga kommuns sätt att göra någonting för att uppmärksamma kommuninvånarna på vilken fantastisk stad vi har. Så då har vi en stor scen nere i Ekmansdalen, vi har en scen på torget och dessutom har vi inte mindre än tre etablissemang som när Karlskogafesten i centrum börjar att klinga ut framåt 11 imorgon kväll tar vid med ett jätteskarpt program med bra artister och party hela natten lång. Så att imorgon så kan man i princip komma ner till stan strax efter lunch och sen kan man ha trevligt och lyssna på bra musik och umgås fram till klockan 1 på natten. Och den här tillställningen, den kommer ju pågå från tidigt på dagen och passar hela familjen. Ja, det vi har gjort i år är att vi har försökt och sträckt ut den lite extra. Inte minst med att vi då har tagit hit en talangtävling för unga artister, 7-16 år, som heter Stjärnskott. Och den kommer alltså pågå under eftermiddagen, vilket gör att jag tror väldigt många barn och unga kommer uppskatta det här. Sen har vi Janet Leon som för många är lite poppis och varit med i Melodifestivalen de två senaste åren. Och sen då rullar det här över mer på en traditionell Karlskogafest nere i Ekmansdalen där vi har ett väldigt varierat program. Och där i alla fall återigen om vi pratar om de lite yngre och vad ska jag säga, ungdomar så är det förstås Oscar Sia som är det stora dragplåstret. Jag hoppas vi får bra väder imorgon också. Det ska jag inte stå här och garantera, men jag har ju så här långt haft hyggligt rätt i mina väderförutspåelser. Och vi visste ju inför dagen att det skulle komma några regnskurar, men vi visste också att om de kom hyggligt tidigt på dagen så skulle det bli så här fantastiskt på kvällen. Och när jag stod i en radiointervju tidigare i morse och de sa så här, oj vad tråkigt det regnar, så det är perfekt. Nu vet vi att det blir bra ikväll och titta, så blev det. Tack så mycket. Varsågod. Ladies and gentlemen. Start your engines.